Hur jag i fonder? Och framförallt varför ska man månadsspara? Det ska jag förklara. Till att börja med, månadssparande, det är smidigt för att man får sin inkomst per månad oftast. Det är sällan man får alla sina pengar på en gång. Ofta har man en lön som kommer i månaden, eller kanske CSN-bidrag eller vad det nu än är. Och då kan det vara smidigt att pengarna dras från kontot i samband med inkomsten automatiskt. Och faktiskt, månadssparande dras automatiskt från ditt konto. Men det finns en till fördel. Vi slipper timingfrågan. Det är jättesvårt att tajma börsen och en fond följer ju börsen till stor del. Så hur ska man tänka där? Jo, men med månadssparande, så att vi börjar här nere. Vi köper där. Nästa månad köper vi igen och vi fortsätter månad ut och månad in. Det som händer är att ja, absolut, vi köpte även när kurserna var lite högre. Men framför allt, vi köpte också när de var lite lägre. Det gör att i genomsnitt så får vi någonting mittemellan högt och lågt Kanske här nere någonstans Och det är lägre än vad fonden står idag. På så sätt kan man få en avkastning, göra vinst, tjäna pengar även om man inte är bra på att träffa botten av börsen och sälja på toppen. En annan fördel det är ju faktiskt att eftersom det är så svårt att tajma börsen så gör många fel. Många säljer när börsen är i botten och köper när börsen är i toppen. Om man månadssparar och håller sig till sitt månadssparande och litar på att ah, jag kanske inte alltid kommer träffa botten när jag månadssparar, ibland lite högre upp. Men litar man på det och är långsiktig, då får man någonting mitt emellan. vilket är mycket bättre än att köpa högt och sälja lågt. Okej okay, Ara, det låter grymt med månadssparande. Men hur kommer man igång? På Nordnet har vi fyra olika sätt att månadsspara i fonder. Jag ska förklara. Nummer ett, man investerar via Nordnet One. Här finns det färdiga fondportföljer att investera i som är anpassade efter risken man vill ta. Är man försiktig av sig, då kan man ta Nordnet One Försiktig. Det är 30 aktier, så går börsen upp följer man med till viss del. Men framförallt, skulle börsen rasa, då är det 70 räntor som ger ett bra skydd ofta när börserna faller. Vill man vara lite mer risk så kan man ta Nordnet One Balanserad. Nu är det 60 aktier, 40 räntor. Och vill man vara offensiv, då tar man Nordnet One Offensiv 100% Aktieexponering. Men du kanske inte vill ha en färdig fondportfölj som Nordnet One, utan du vill ha egna fonder du har valt men behöver lite hjälp. Då har vi knappt knapp för det. Hjälp mig att hitta fonder. Här väljer du fonderna själv, men vi hjälper dig att guida dig så du väljer rätt typ av fond som passar dig. Men du kanske är expert, sett den här videon och tänker det här kan jag fixa helt utan hjälp. Hitta fonder själv kan du klicka på och då kommer du igång. Den fjärde knappen, det är hitta ETFer själv. På Nordnet kan man månadsspara i upp till fyra ETFer kortagefritt. Och det finns flera hundra ETFer att välja mellan när man ska månadsspara. Mer info om ETFer finns på Nordnet Academy. Okej, okay, nu vet ni varför det är bra att månadsspara. Ni vet hur man kommer igång med månadsspara. Men hur mycket ska man månadsspara? Man brukar säga att lagom det är 5–10% av lönen. Men folk har olika ekonomi, saker och ting funkar olika. Jag brukar säga så här. Börja åtminstone med 100 kronor i månadssparande. Öka sen till hur mycket du vill. Det viktigaste är att du kommer igång. Nu har ni koll på hur man sätter igång månadssparande och varför man ska månadsspara. In på Nordnet.se eller i appen för att komma igång. Lycka till!